Energiomställningen är någonting som vi alla faktiskt nu det senaste året har blivit väldigt påminda om. Och vi kommer ju egentligen från ett helt annat system där man har under många decennier byggt upp en helt annan trygghet i vårt nät. Där vi har haft mycket storskalig produktion, vi har haft vattenkraft i norr, vi har byggt upp med vår kärnkraft nere i söder där vi också har vår förbrukning. Stora utmaningar kommer att ske. Man pratar om att kärnkraften kommer vi också kunna bygga ut, men den gamla kärnkraftsreaktorerna kommer också att fasas ut. Så vind är det som man tror verkligen kommer att kompensera och till viss del en hel del sol också. Så när vi tittar på energiomställningen så tittar vi på Karlskrona. Hur kan vi förändra här i Karlskrona? Alltså hur kan vi få mer av den typen av produktion? Hur kan vi förändra vårt beteende inom vår förbrukning? Och hur kan vi balansera det här med olika typer av lagring? Det är energiomställningen för oss.